Ja. Idag är det ju påskdagen. Och jag tänkte påminna om vårt religiösa arv. Och ursprunget, det är ju då den judiska påsken, Pesach. Då man firar Exodus. Nu infaller ju inte Pesach precis samtidigt med påsken, men det är därifrån traditionen kommer ifrån. Och Exodus, det handlar ju om hur slavar fick sin frihet från ett stort imperium. Alltså det största imperiet som faktiskt någonsin har funnits. Det egyptiska imperiet varade 1800 år. Och den här berättelsen då, den koms ihåg och berättas varje påsk inom den judiska religionen. Det handlar om frigörelse och ett nytt förbund. Och egentligen var ju det här, de här var de första stegen att bygga himmelriket. Det judiska folket, de fick sin frihet, men de fick också sitt ansvar. Och det är ju ingen lätt sak. Och varje påsk kommer de ihåg var de kommer ifrån. Och att de fick den här kraften inte från dem själva, utan den kom från Gud. Och Jesus, han var ju jude. Så han firade också påsk i Jerusalem. Det var då den här påskmåltiden där han bröt brödet och drack vinet som nattvarden kommer ifrån. Men det var också tiden för Jesu korsfästelse, död och uppståndelse. Och uppståndelse, det är ju den dag vi firar idag. Så det är en dag av glädje, av hopp, då döden övervinns. Och den här har en central roll i kristendomen. Det kanske är den gladaste dagen under kyrkoåret. Naturligtvis, vi hoppas ju att det hade ju varit bättre om man hade kunnat fått leva kvar på jorden. Så att, men nu blev det så här. Men för oss, den här dagen är också betydelsefull. För det här är dagen då Sanne far fick sin mission av Jesus. Han sa ju inte ja precis på en gång, men det inträffade 1936 på påsksöndagen och han var 16 år gammal. Och varför då valdes Sun Myung Moon? Varför ställdes frågan till honom? Ja, i hans autobiografi så säger han så här om sig själv. When I was a child, I had the nickname Day Crier. I earned this nickname because once I started to cry, I wouldn't stop for the entire day. When I cried, it would be so loud that people would think something terrible had happened. People sleeping in bed would come outside to see what was going on. Also, I didn't just cry sitting still. I would jump around the room, injuring myself and creating an uproar. Sometimes I would bleed. I had this kind of intense personality even when I was young. Once my mind was made up, I would never back down, not even if it meant breaking a bone in my body. Of course, this was all before I became mature. Så det var ju en himla tur att han blev noga. Det hade ju varit odrägligt. Men nu hade ju den här pojken andra kvaliteter också. Men det var i alla fall ett väldigt starkt drag. Han var väldigt envis. Och han gav inte upp. Och varför är det här viktigt då? Att inte ge upp? Ja, om man tänker på Bibeln. När Sanna mor eller Sanna far ibland börjar sina tal. Då börjar de med Adam och Evas misslyckande. Och sen har vi Gamla testamentet med det här judiska folket som verkligen fick kämpa med sin kallelse. Och Bibeln är ju väldigt öppenhjärtig med alla problem. Så det är jättemycket problem och det är små steg framåt, det måste man säga. Det går inte fort alltså. Det är så ofta man misslyckas, men de fortsätter i alla fall. Och sen har vi ju Nya testamentet med korsfästelsen. Så att
jag måste säga att den religiösa historien är lite deppig liksom. Det är inte så roligt. Så ämnet idag, det är därför det här. Att inte ge upp, om konsten att fortsätta. För faktum är att Gud, han gav ju inte upp. Vilket är egentligen helt otroligt att han inte gav upp. Men vi måste ju göra detsamma. Vi måste inte ge upp på vägen. Vi får inte stanna upp. Så Gud är så här och Gud behöver människor som inte ger upp. Men det här är då en av våra största svagheter, att ge upp. Men precis som Edison säger här, att om man bara försöker en gång till, då det är vägen till framgång. Edison var verkligen en unik människa. Visste ni att han har bara gått i skola en vecka? Ja, för den tiden då så var det en skolpräst, precis som i Sverige. Det var prästen som undervisade. Och han sa till Edisons mamma att den här pojken, han är för dum för att lära sig någonting. Ja, så men som tur var, han fick hemundervisning av sin mamma. Men han fick sparken hur många gånger som helst. Och så kom han på att han kunde bli uppfinnare. Och han gjorde så många hopplösa uppfinningar, alltså 10-tusentals, verkligen. Men han uppfann glödlampan, även det efter väldigt många misslyckanden. Så han var ju speciell. Men frågan är, okej, vi vanliga människor, kan vi lyckas med det här? Ja, vi kan ta ledning av Bibeln här. When there is no vision, the people perish. Alltså, och det fortsätter att den som håller lagen, han är lycklig. Alltså det är inte bara att fortsätta och inte ge upp. Det gäller att hålla fast vid en vision. Då kan man få kraften att fortsätta. Man tar till ett exempel från den verkliga världen. Den här killen, han heter Dean Karnazes. Han är en sån här ultramaratonlöpare. Han sa så här: run when you can, walk if you have to, crawl if you must, but never give up. Och den här mannen, han sprang 50 maraton i 50 stater under 50 dagar. Det är ni, ja. Men man kan ju tänka, jag tror det är något speciellt med hans kropp, så han drabbas inte av mjölksyra. Det är lite av det, så han har en hemlighet också. Men även han blir trött. Så att han måste liksom mentalt tackla det här problemet. Vad gör man när man blir trött? För att om man springer så där mycket, då blir man ju trött. Även en kille som han. Och han berättade att han hade sprungit ett lopp. Det var sån här ultramaraton. Alltså maraton räcker ju inte till. Det är liksom peanuts. Utan han hade sprungit ett lopp. Det var 177 kilometer. Han hade 64 kilometer kvar bara. Och han var så otroligt trött, så han ville bara ge upp liksom. Det fanns ingen kraft kvar. Men på något vis så satte han en fot framför den andra. Och han gick långsamt, och till slut så fann han styrka så att han kom i mål. Och det är det som är grejen. Även om man går sakta så kommer man i mål. Man behöver inte springa för att komma i mål, utan man kan gå sakta. Ja, kryckor eller rullator, det går också bra. Rullator. Det är helt okej med rullator. Det är lite som att klättra i berg. Som att man tänker liksom högt berg, så det gäller att ta små steg, baby steps, som man kan upprätthålla under en lång tid. Så det handlar inte om att vara stark eller snabb.
Stabil i jämn takt och sakta är helt okej. Och ta pauser också, helt okej. Men det är bara det att man inte ska stanna, inte ge upp. Precis som Konfucius säger. Konfucius kunde också det här. Ja, jag tror ni håller med mig. Men så har vi det här med utbrändhet. Ja. Vi är ett samhälle som jobbar mycket i projekt. Det är inte så där bara 8-5, utan det är saker man måste göra och det är fasta tids- och kostnadsramar. Det är ett livspussel, det är stressigt. Och grejen är att det här sker ju inte alltid liksom i vår kropp, att vår kropp blir trött. Nej, det är huvudet som blir trött. För att det börjar snurra i huvudet, och även om man lägger sig på kvällen så slutar det inte att snurra. Och så kan man inte sova. Ja, ni har alla varit med om det. Alltså det. Så att det här är ju en mental inställning. Man måste ha rätt tanke och rätt attityd. Och hur ser då Sanne far på det här? Håller han med? Kan man gå snabbare ibland? Eller långsammare ibland? Eller han är en sån här typ som spring med blodsmak i munnen. Vad tror ni? Ja, vi ska se vad han säger här. Nej. Så här säger han: Don't get exhausted. As long as you stay within heavenly law you will develop automatically. Don't die but stay alive. Så det trodde ni inte, va? Att far kunde ge sådana råd. Men det viktigaste är att naturligtvis ska man inte ge upp. Man ska inte stanna. Men det gäller också att hålla sig vid liv. Och det här är egentligen ett väldigt bra råd. För det har jag själv märkt att när det blir riktigt, riktigt svårt, då vad man kan fokusera på, det är faktiskt att ta ett steg i taget. Ibland är det inte alls mentalt, utan det är rent fysiskt. Att ta ett steg i taget. Sätta en fot framför den andra. Eller om det blir riktigt illa, ett andetag i taget. Det fungerar också. Och det är bra att göra så, för att alla vi som tränar vet att om man slutar, då blir det så otroligt mycket jobbigare att starta igen. Så är det med träning. Jag försöker ju träna och gå och styrka och sådär. Men man märker att om man slutar ett tag, då är det som att börja om. Det är inte lika roligt. Det är bättre att aldrig helt sluta. Ta det lugnare vissa perioder, men aldrig sluta. Och det var ju det här jag sa förra predikan. Att vi måste vara människor som kan vi måste bli människor som Gud kan lita på. You should be a person who can establish the heavenly kingdom rather than just the one who can go there. Those who can go to heaven are those who wish to be dependent on God. But those capable of building the kingdom are those who can let God depend on them. Så vi ska bli byggare av himmelriket. Precis som det judiska folket. Och Gud måste kunna lita på oss. Och när kan Gud börja lita på oss? Ja, om man lever sitt liv sådär lagom. Jag är lagom glad och lagom pigg och lagom trött. Och liksom, det är så här, va? Då, inga utmaningar eller så. Då, det går ju bra, men det är vid de här extrempunkterna. Antingen när man blir otroligt trött, nere, antingen både fysiskt och psykiskt och mentalt, när man känner sig låg. Det är de valen man gör i de stunderna som avgör, kan Gud arbeta. Och man kan pröva att be till Gud just i de tillfällena. Inte be för sig själv, för det är väldigt lätt att bli egotrippad när man är låg, utan be för providensen. Då kan ni kolla vad som händer. Och det gäller inte bara när man är låg.
när man är nedstämd och ledsen, utan även när man är otroligt glad. Då kan man också testa det här, vad som händer. Så när tar det hela slut då? När kan vi stanna? Ja, det stannar ju egentligen först när Gud stannar. När Gud känner sig hemma. Så att det här kommer inte ens ta några månader eller år, utan det här tar ju slut när vi går till andliga världen. Och det gäller att vi fortsätter till dess. För att som Eleanor Roosevelt sa, when you cease to make a contribution, begin to die. Så det gäller att inte börja dö i förtid. Så här har far också sagt, som jag tycker är viktigt att veta. If the Unification Church is able to erect the tradition of loyal men and women, it is accomplishing its mission. Alltså, när har vi uppfyllt vår mission? Det sägs ju mycket, vi ska göra stora resultat eller så, men här säger far att vi ska bli lojala döttrar och söner. Vi ska bli några som Gud kan lita på. Och då har vi egentligen uppfyllt vår mission. För resultaten ligger i Guds händer. Så att om vi kan bli människor som inte ger upp, då har vi på ett sätt uppfyllt Guds dröm redan i det. Och till sist får Sannefars sista ordet. I'm never giving up, so you can't either, okay? Okej. Tack så mycket.